Känns som oss, det är Ole Lito tillbaka här med en ny video. Och idag allesammans så är det dags för att öppna topp 100 belöningen, topp 100 monthly pack. Och vi rullar direkt in till videon. Så boys, jag har fått äran att öppna Oliver Utgren packs igen. Tack så jättemycket Oliver, måste bara ge en big shout out till dig mannen. Jag mötte ju faktiskt han i Chopsy Masters, är riktigt riktigt bra spelare på Xbox. Och brukar komma topp 100, slutade topp 100 monthly denna månaden, vilket är väldigt väldigt fint. Jag tycker att vi rullar in i laget och kollar lite vad det är för lag han lirar med just nu. Det är ju R9 då, 55 matcher, 76 mål, rätt galna stats på han grabben. Jag vet att han packade Neymar, han har spelat många matcher mot. Körde bland annat lite TMs mot han, TMs träningsmatcher mot Oliver då, eftersom att han är en grym spelare. Har även Son, väldigt väldigt fint kort, har packat han i monthly. Hoppas på att jag kan packa något riktigt fint idag, typ Messi eller någon röd vet. Det är 44 monthly röda informs och en ikon. Det är galet, det är galet. Vi har även Schullit och Matthäus. Matthäus vet jag att han älskar Oliver. Sjuka långskott på den grabben. Vi har ett riktigt riktigt bra lag här som ni ser i alla fall. Schullit också, bästa in i mitten på hela spelet enligt mig just nu. Och det har ju faktiskt kommit väldigt väldigt många nya kort. Om man kommer in här i början så ser ni, om jag bläddrar där, har vi även Suarez och Isco. Jag vet inte hur jag kan hitta till de spelarna. Så där boys, jag hittade till spelarna till slut. Vi har, på bänken har vi bland annat William som, det är de här korten som har gjort det bra i VM hittills. William 91, Hazard 98, Emil Forsberg 89. Fattar egentligen inte hur, för att jag tycker inte han har varit alls bra i VM. Vi har Inui med sjuka stats, kolla på han gubben. 95 pace, 95 skott, 94 passning, 80 fysik och 97 dribbling. Vi har Ivan Rakitic som har ett väldigt, väldigt fint kort. Trippier, väldigt, väldigt fint med. Akinfev, gjorde det väldigt, väldigt bra mot Spanien på straffarna. Vi har Pavard som gjorde ett sjukt mål mot Argentina. Vi har Granen, landsfaden, Andreas Granqvist. 74 pace, riktigt, riktigt fint kort. Kasper Schmeichel, tänkte säga Peter. Vi har Kasper Schmeichel i mål. Vi har även Laxalt som var väldigt, väldigt bra för Uruguay. Sen har vi sjuka spelare. Kanté 94, Isco 97, Neymar 98, Cavani 97, Suarez 99. Kolla på det här kortet. Det är helt absurt alltså. Det går inte att få mycket bättre kort än det där. Ska se hur Ivan kommer ställa upp, för att det här är en spelare som man nog kommer vara sugen på, det vet jag. Vi har även Kylian Mbappé som var helt sjukt bra mot Argentina också. Och även Nasser Chadli på högermittspositionen helt enkelt. Oliver har ju då 650 000 coins, så det går ju att köpa många många bra spelare för honom. Ni såg laget innan, jag tycker vi hoppar rakt in till paxen. Och där boys har vi att han kom 72 i monthly, topp 100 pack och slutade på en guld 1 placering eftersom att han inte behövde spela mer för att komma topp 100 helt enkelt. Jag ska inte vara sån nu, men det var liksom, ni ser här, det var inte ens 40-0 denna veckan. Och månadsvis behövde du få 154 vinster för att komma topp 100, så det är inte speciellt svårt. Ändå kära Tolver som verkligen fortfarande håller i. Och även Solandet som jag fått öppna hans packsingen innan. Bra spelare där. Och Oliver grym spelare. Jag tänker att vi hoppar in i packsen direkt. Det är ju inte jättemånga packs vi har här. Jag tänker att vi öppnar de här 200 packen först. Jag hoppas att vi kan få någon av dem jag visar nu. Ole Lito Army. Så vi hoppar in i första packet. Kom igen nu då. Kom igen, kom igen, kom igen. Låt Oliver få något bra. Okej, guldigt. En Brasilien, en högerbacken Dani Alves. 84 rated, ändå en border, ingen walkout tyvärr. Ska vi se hur vi får någonting annat här. Vi har även Marquinhos. Jag kommer göra så att jag kommer lägga alla över 80 till transferlistan och så kommer jag lägga allt i resten av klubben, tänker jag. Då kommer jag nog discarda där, för jag tror inte att han är jättenoga med sina coins, Oliver. Och så hoppar vi in i nästa pack. Ni såg vilka spelare som fanns. Det fanns Suarez, Cavani, Granqvist. Och snälla er, jag ber. Det här är dock inte det viktigaste packet. Jag vill ha bättre i topp 100 packet. Men man vill ju alltid ha någonting i 100-packen, va? Kom igen nu. Okej, det är en board i alla fall. Polen. Mittback. Glick. 85 rated. Kan vara bra för SBCs.
En spelare man ofta använder faktiskt när man ska göra SPCs. Så väldigt, väldigt bra. Det är inte om det var så bra egentligen det packet. Som sagt, lägger dem till transferlistan. Lägger även Glick dit. Sparar resten av spelarna och discardar dem då helt enkelt. Jag ville bara tänka på Olivers lag lite här nu. Jag glömde göra det. Att det här är ett stort tips till alla. I alla fall från mitt perspektiv. Han har ju Fernandinho hemma, som jag glömde ta med innan. Han har även Aguero 97 på bänken, Jesus. Säkert galna spelare. Och det är väldigt, väldigt viktigt för mig inom FIFA i alla fall. Att ha stora och starka spelare. Så det är ett tips till alla där ute som vill bli lite bättre på just FIFA 18 nu. Väntar ju på FIFA 19. Till att det ska bli ett riktigt, riktigt bra spel. Men nu hoppar vi in i det. Det ultimata topp 100-paketet. Innehåller en ikon. 44 för Champions-versioner av en säsongens lagspelare. Alltså tots. Minst 86 totalt från något av alla Team of the Season som släppts. Så vi kan få Messi, vi kan få Ronaldo, vi kan få Suarez. Det är sjuka spelare vi kan få. Så håll bara tummarna för mig nu, boys. Och tummarna för Oliver. 700 000 kongster uppe. Jag vill packa någonting bra som man kan använda. Så snälla, ge mig en bra icon EA. Okej, vi rullar ut med iconen först här. Rullar ut med den. En fransman kanske. En argentinare. Oh, Crespo då. 91. Aj, 85. Nej, jag trodde det var Maradona först. Aj, aj, aj. Aj, det är i alla fall en ikon. Och Ronaldo! Vi packar Ronaldo! 99 000 av Ronaldo! Yes! Lite cringe, men jag skiter i. Det är Cristiano Ronaldo 99 rated. Han kisser pekfingrarna. Och vi har fått Cristiano Ronaldo i vårt pack. Wow, let's go baby. Herregud vad skönt för Olivers skull. Yes, underbart. EA, tack. Tack EA. Vi har fortfarande flera spelare med oss, men jag vill kolla igenom de här först ifrån längst bak. Vi har Madison, vi har Snodgrass, vi har Ducore som ser ut som en bra spelare, absolut. Fernando, Van Ginkel, Carney, Boateng, Bamba, Maceo, Gnabry. Det är ett bra kort att testa, absolut. Max, vi har Awar, Hernandez, Kolarov, Chiesa, Young, Ilicic, Pavlenka, Riyad Mahrez. Vi har De Vrij, kolla på det kortet. Ett tips är att köpa honom, för riktigt fint kort. Saul, Allan, Adan, Naby Keita. Vi har även Jordi Alba som nog Ivan kan vara lite sugen på, tror jag. Bay, Benatia, Glick, Petersen, Isigne, Müller, Cristiano Ronaldo. Och vi har även lite spelare kvar. Kan vi få något bättre då i andra? Snälla EA. Higuain och De Gea. Och Courtois och Rodriguez och Pjanic Goretzka. Kolla Goretzka. Kolla vilket pack. Och vi får Aguero dublett. Vi går inte göra någonting med honom. Men vi har i alla fall De Gea, bästa målvakten på spelet. Vi har Courtois också, vi har Rodriguez, Pjanic, kolla Goretzka också. Jag lovar er att Oliver är nöjd med det här packet. Helt galet är det. Åh herregud. Vi packar Aguero två gånger, vi packar Ronaldo. Vi, det är helt galet. I min bok är det helt galet, ska jag berätta för er. Det är det sjukaste som kunde hända. Han har Goretzka på bänken, men Oliver, du ska inte vara besviken. Du har Ronaldo nu. Du har De Gea. Kolla, De Gea, hej då. Du kan sälja De Gea nu. Du kan trycka in hans Team of the Season i mål, Oliver. Du behöver inte ens spela med Fernandinho längre. För nu har du liksom... Jag fixar ju, va? Jag fixar bra spelare till dig, Oliver. Så låt mig fortfarande öppna paxen för dig, Oliver. För att du har... Du behöver inte köra med den dåliga Goretzka längre. Du kan bara skicka han till klubben, för du behöver inte honom. Vi har redan Goretzkas 91. Eller 91, han var 93. Kolla på det kortet. Men jag överhypar nu. Jag vill bara tacka till just dig som har kollat på den här videon. Subscribe om du inte gjort det. Smasha en fet like på den här videon om du vill se mer av det här. Vi packar Ronaldo, boys. Jag kan inte klaga. Men återigen, tack till dig som har kollat på den här videon. Så hörs vi nästa video, boys. Ha det bra. Jag älskar er allihopa som kollar. Hej då.